Precis när jag... Jävlar vad det small på. Efter, körde efter båten. Först trodde jag det var botten något. Men sen började jag knycka på lite. Nu var jag nog jävligt fin. Ganska stor jävla känns det som. För det är bra tryck igen. På vibrationsbete efter båten. Flatshad. Den brukar ju leverera just på det här stället i alla fall. Den här tror jag. Jag tänkte att det skulle vara en stor jävla abborre. Ja, jävla är det. Men det är knycket så är förvannat. Så. Kanske inte är så stor ändå. Känns mycket. Lite motströms här också. Blir väl lite mer rakt då, antar jag. Ja, vi ser om man kommer här. Precis under båten här. Vi får se om man kommer här snart fram. Han gick ju på djup i alla fall. Ja då, nu börjar han pigna han till lite. Gjorde en lob bort över. Men den här är nog ganska stor ändå den här. Känns det som. Ja fan ja. Det har ju bra drag i den här. Faktiskt. Får hålla i lite. Den här är nog ganska fin jäddar här. Känns det lite i armarna du? Ah, mitt rakt under båten. Kom igen. Du, den här är ganska stor. Den här fick jobba lite på mitt kombospö. Tur att jag inte hade abborrspö nu. Ah, låt han rusa lite, får se. Jag har styrbomsen ganska hårt ställd. Jag vet inte om jag ska dra åt den lite mer. Nej. Tänkte jag skulle få se den någon gång. Ja. Jag hinner ju aldrig få upp den. Jag ska pressa upp den lite här får vi se. Nu borde han komma här. Åh jävlar vilken jädda. Du den där var fin den. Det kan jag säga. Den där var riktigt tjur. Han sitter inte så där superbra tror jag. Aj, fan också. Precis när jag skulle ta. Åh, den där är riktigt fin. Den är riktigt fin. Aj, fan, inte in i motorn nu eller? Fan, det är en femma. Fyra, fem, sexa kanske. Så, där satt den. Fan, det var en stor jävel det där då. Oh.